Då tar vi och sätter tänderna i konkurrenslagens reglering gällande missbruk av dominerande ställning. Och det var ju då en av de här sakerna som jag nämnde i introduktionen här som är förbjudet i vissa lägen enligt konkurrenslagen. Och då tittar vi på lite fler detaljer kring det nu. Som sagt var, det är förbjudet för ett företag som har dominerande ställning på den relevanta marknaden att missbruka den här ställningen. Där framgår 2.7. Vi tittar på den. 2.7. Företags missbruk av en dominerande ställning. Missbruk från ett eller flera företags sida av en dominerande ställning på marknaden är förbjudet. Sådant missbruk kan särskilt bestå i att ja, och så vidare. Jag kommer ta några av de här exemplen som vi har här. Det är, ska jag då säga inledningsvis, såklart inte förbjudet att ha dominerande ställning. Såklart, eller hur? Det hade varit märkligt om vi hade sagt att det var förbjudet att vara för stort företag på en viss marknad. Så kan vi inte säga. Däremot kan vi säga att det företag som då har den dominerande ställningen får inte agera hur som helst. Det har man bestämt då genom konkurrenslagens reglering. Och det här är inte bara, jag skulle säga det, även det här området är starkt influerat utav EU-rätt. Så att det är inte bara Sverige som har bestämt det här. Även här så finns det då en film som kommer från Konkurrensverket som man kan klicka på i mitt presentationsmaterial som man kommer till. Och jag tror som sagt var att jag kommer kunna lägga in den också i min spellista på YouTube där de andra delarna av den här lektionen ligger. Så jag ser den där. Lite kul att höra någon annan prata än bara förkylda Daniel som sitter och harklar och snörvlar och så. Ja. Så efter att den relevanta marknaden har slagits fast, del 3 i den här lektionsserien som ni gärna får gå tillbaka och repetera, så måste man då avgöra om företaget i fråga är dominerande på marknaden för att man ska få se om det får agera hur det vill eller om det finns begränsningar i företagets möjligheter att agera. Och då är det så här att om ett företag har en marknadsandel på över 40% på den relevanta marknaden så brukar det anses som ett tecken på att de har en dominerande ställning. I den här filmen så pratar man bland annat också om att det till exempel också har att göra med vilken kapital, alltså vilken ekonomisk styrka man har. Är man ett företag med stor marknadsandel och också väldigt stora ekonomiska muskler så har man större sannolikhet att bli bedömd som att man har dominerande ställning än om man kanske visserligen har stor marknadsandel fast man har inga pengar. Helt enkelt så. Men ni kommer se snart att det här med att få pengar är viktigt om man vill använda sin dominerande ställning till att snedvrida konkurrensen eller helt enkelt slå ut konkurrensen. Så, Mark, vi tänker, jag förenklar det här jättegärna lite grann för er och säger att det räcker med att ni tänker marknadsandel på över 40% egentligen. Men det kan också vara intressant för er att tänka att det också kan ha att göra med hur mycket pengar man har. Så, ett exempel på vad då ett företag i dominerande ställning inte får göra. De får till exempel inte sätta för höga priser. Det som också kallas överprissättning eller rovprissättning. Och det här skadar ju konsumenterna, eller hur? Tänk er ett läge där vi bara har en aktör. Man har 100% av marknadsandelarna. Och så, då kan man sätta vilka priser man vill. För det kanske är en produkt som folket måste ha. Ja, det får de då inte göra. Vi kan ta Systembolaget till exempel. De har ju ensamrätt på att sälja alkohol i Sverige. Och alkohol efterfrågas i Sverige, såklart. Och efterfrågan kanske är lägre eftersom priserna är relativt höga, eftersom de har monopol. Men de får inte sätta hur höga priser som helst. Precis som att inget annat företag i en monopolsituation får sätta hur höga priser som helst. Men det måste vara ett rimligt pris i förhållande till vad det kostar för dem, för företaget att köpa in det. Annars så skadar det konsumenterna för mycket eftersom det inte finns någon fungerande konkurrens då. Men här framgår 2.7 eftersom 2.7 är det som reglerar missbruk av dominerande ställning. Andra stycket, första punkten. De får inte heller sätta för låga priser och här blir det ju lite märkligt för att ett utav syftena med det här var ju att just generera låga priser och hög kvalitet. Eller hur?
Konkurrens ska leda till att konsumenterna erbjuds varor och tjänster till låga priser men med hög kvalitet. Men ett företag i dominerande ställning får inte sätta för låga priser, underprissättning eller så kallad prisdumpning. För att, om vi säger så här, ni blir ju glada om ni ska gå och köpa en ny TV. Och så finns det tre elektronikbutiker i er stad som säljer TV-apparater och som säljer just den TV-apparat som ni vill ha. Så går ni till den första och ni tycker att den är ganska dyr och går till den andra, den är ganska dyr där också. Så kommer ni till den tredje och där kostar den hälften så mycket som hos konkurrenterna. Var köper ni TVn? En dålig fråga. För det är klart att då köper ni den billigaste, det hade jag också gjort. Ni är glada, ni har fått en vara till lågt pris. Syftet, ett utav syftet med konkurrenslagen är ju just det. Och ni tänker, ja, shit, här var det bra konkurrens. Det funkar ju bra på det här området. Om man sätter sig ner och funderar en stund på det här så är man glad just nu. Men när ni behöver köpa ny TV om 10 år, eller när ni ska köpa en stereoanläggning eller en ny telefon eller sådär, och det är samma företag som bjuder ut de här sakerna som bjöd ut TVn som ni köpte, då kanske ni inte är lika glada. För vad händer då med de här två andra företagen? Jo, alla kommer ju gå och köpa sina TV-apparater där det är som billigast, eller hur? Och ingen köper av dem där det är som allra dyrast om det skiljer allt för mycket. Annars finns det ju andra saker som vi går på. Vi kanske tycker att personalen är trevligare på det dyra stället, då går vi dit i alla fall. Men skiljer det liksom dubbelt så dyrt här som där, så går vi hit. Och då kommer de här två slås ut. Och till slut har vi bara en kvar. Och då har vi ingen konkurrens alls. Så när ni kommer dit och ska köpa er telefon, ja, då kan de ju ta ut jättehöga priser, eller hur? För då har de ingen konkurrens längre. De får inte ta ut hur höga som helst, för det är överprissättning. Men de kan ta ut betydligt mer än vad de hade gjort om de hade haft de här två konkurrenterna här borta. Så prisdumpning kan vara bra för stunden, men det riskerar att på sikt leda till att konkurrensen slås ut. Och här blir det relevant, inte bara med de där 40%, utan nu tror jag att ni förstår att det blir relevant också hur mycket pengar det dominerande företaget har. För att om de säljer den här TV-apparaten för halva priset mot de här, ja, då finns det kanske mycket som talar för att de till och med säljer TV-apparaterna för under vad de själva köper in TV-apparaterna för. Vilket ju är helt ologiskt, för de vill ju göra vinst. De kommer alltså gå med förlust på varje såld TV-apparat. Och det kan de göra under en ganska lång tid om de har mycket pengar. För att trötta ut, slå ut de här mindre konkurrenterna som inte har så mycket pengar. De kan hålla på och hålla låga priser, lägre priser än vad de själva köper in produkterna för. Alltså gå förlust på varje såld enhet under lång period för att trötta ut och slå ut sina konkurrenter. För att till slut så har de då hela marknaden och då har vi ingen konkurrens alls. Det är ett av syftena med att man förbjuder missbruk av dominerande ställning. Och det är 2.7, andra stycket, första punkten också. Man får inte heller ge så kallade lojalitetsrabatter. Som ett dominerande företag så får du inte säga så här. Om ni förbinder er att bara handla utav oss, så får ni de här rabatterna. Man har större möjlighet att ge den här typen av rabatter om man inte har dominerande ställning såklart. Det här är ett förbud mot det här agerandet om du har dominerande ställning. Så lojalitetsrabatt kan alltså vara förbjudet. Enligt 2.7, andra stycket, tredje punkten. Om du har dominerande ställning. Samma sak här som vi hade med konkurrensbegränsande samarbeten. Det vertikala sådana som vi pratade om innan. Att det kan vara förbjudet med så kallade kopplingsförbehåll. Det vill säga att du måste också köpa alla de här produkterna. Köp den här, jättebra. Men du måste också köpa de här. Och det får man inte heller säga om man är ett dominerande företag. Det vill säga dominerande leverantör får inte säga till sina återförsäljare att ni får köpa de här sakerna, men bara om ni också köper alla de andra sakerna. För det kan ju vara så att de får köpa en sak billigt, men de andra sakerna dyrt. Och så påverkar det konkurrensen på marknaden. 2.7, andra stycket, fjärde punkten har vi förbudet mot kopplingsförbehåll. Bra, så har vi inte så mycket kvar den här lektionen. Bra, kämpat. Ja, jag återkommer snart.